Robert Rönngren heter jag och jobbar på KTH här i Kista. Och jag är ansvarig för två av våra utbildningsprogram här ute och ska berätta lite grann för vad man kan läsa här. KTH är ju Sveriges största tekniska universitet och vi har verksamhet på många olika ställen. Och en stor del av verksamheten inom informationsteknikområdet, IT-området, ligger här ute i Kista. Och varför ligger den här verksamheten här i Kista då? Vad finns det för någonting i Kista som är intressant för oss? Företag. Företag, ja. Hur många företag finns det här då? Flera. Flera? Hur många är flera då? Som ingenjör brukar man ju ta lite gärna. Är det 1, 10, 100 eller vad är det för storleksordning? 1000. Ja, det finns ungefär 1000 företag här. Och det här är de byggnaderna som vi har här ute. Det här är forumhuset som är nu. Och här borta ligger Elektrumhuset och där finns också norra Europas största och bäst utrustade halvledarlabb som ni kan få gå och kika på med turer som startar nerifrån receptionen. Då. Och sen finns då företagen här, ungefär 1100 IT-företag. Och det betyder att det finns fler IT-företag per IT-enhet här då, än det finns någon annanstans i världen. Det är rätt häftigt, vi slår Silicon Valley, Bangalore, Shanghai och alla de andra stora. Och det behövs massor med folk som jobbar i de här företagen, för det här växer hela tiden. Kista växer så det knakar även när det är lågkonjunktur. Och sen finns det ungefär 5000 studenter här, då hälften från KTH och hälften från Stockholms universitet. Och det betyder att bara KTH-delen här ute är ungefär lika stor som Karlstads universitet som helhet. Så att det är ingen liten verksamhet som ligger där. Vet ni vad det här är för någonting? Någon som vet vad det här är? Äger ni några såna här grejer? Ja. Ja, det gör ni. Det här är transistorer. Och transistorer är grunden för att bygga upp elektronik och det som blir IT sen då. Och det är faktiskt så att det tillverkas fler transistorer idag än vad det tillverkas än vad det trycks bokstäver på papper. Och transistorerna är billigare. Har ni en mobiltelefon så har ni säkert några 100 miljarder transistorer i den mobiltelefonen bara. Varför är det här relevant för informationsteknik då? En smartphone och en månlandare. Kan hon göra den kopplingen? Jag kunde ringa kanske. Nah, man ringer inte hemifrån månen med en smartphone. Däremot är det så att jag tycker det här månlandningsprojektet var ett rätt häftigt projekt. Det är bland det häftigaste som har gjorts i teknikhistorien då. Men man klarar med väldigt begränsade resurser. För idag är det så att era mobiltelefoner har mer datorkraft i sig, beräkningskraft i sig, än vad man hade för hela Apollo-projektet. Ni skulle kunna räkna ut med mobiltelefonens hjälp när man skickar någon till månen. Det här då? Vad är det här lite att göra? En lastbil och en bil? Alex och ett gyro. Just precis. Ni möter ungefär 200 inbyggda datorsystem varje dag. Och ni sitter och har mer inbyggda datorsystem, mobiltelefoner och allting annat. I bilar är ett exempel på där man använder informationsteknik också. Det finns mer än 50 inbyggda datorsystem i bilar. Och mer än en tredjedel av värdet på fordon idag består av informationsteknik, elektronik och programvara. Och ni hittar i medicinteknik och sånt också. Så vad vi jobbar med här ute i Kista, det är att vi jobbar med hela bredden på det här området. Vi har materialforskningen som krävs för att utveckla nya material som gör att man kan ta fram bättre, smartare elektronik eller kanske elektronik som kan användas i applikationer där man inte kunnat göra det tidigare. Ni kan lyssna lite senare här idag på en professor som kommer att prata om hur man utvecklar transistorer som klarar extrema temperaturer och extrema spänningar. Som kan göra modern miljöteknik mycket bättre. Solenergisystemen mycket effektivare, elbilar mycket effektivare. Och sen bygger man ihop det här till elektronik. Och bygger elektronik. Och idag så kan man sätta väldigt mycket elektronik på ert chip. Ni kommer att ha hundratals, kanske tusentals processorkärnor som ska samarbeta i en framtid då om applikationerna som vi kör. Och det är faktiskt något som är väldigt svårt att få så många att samarbeta. Hur många har provat att samarbeta med 100 i ett projekt? Och fått att lyckas? Nej. Och sen så kommunicerar ju allting. Nu håller man på idag och ska standardisera, alltså precis i dagarna nu ska man standardisera
protokollen för att kunna kommunicera med olika smarta saker som man kopplar upp mot internet. Man tror det kommer finnas mer än 50 miljarder uppkopplade grejer mot internet inom en ganska snar framtid. Du kommer kunna titta på mobiltelefonen om du har kylskåpet. Om mjölken har surnat. Och sådana grejer. Och sen bygger vi upp det här då och vi kommunicerar då över nätverk. Och vi håller också på med forskning och utbildar kring olika typer av mobila och distribuerade applikationer. Spotify är ett exempel på sådana applikationer som håller på att komma fram där man inte har någon som är en central ställe utan man bygger upp systemen med hjälp av de som använder systemen. Och så upp då mot IT-säkerhet naturligtvis, mjukvaruteknik och sådana saker. Och all den här forskningen och utvecklingen finns här ute i Kista och vi samarbetar då med företagen och med de forskningsinstitut som finns här i närheten. Vi har 6 stycken utbildningar här ute i Kista som man kan söka till direkt ifrån gymnasiet. 2 civilingenjörsprogram, 2 tekniska kandidatprogram och 2 högskoleingenjörsprogram. Vet ni vad skillnaden är mellan civilingenjör, kandidatprogram, högskoleingenjörsprogram och masterprogram? Är det inte hur många poäng man läser? Jo, det har att göra lite grann med hur många poäng man läser. Jag tänkte klara lite grann för det. Det här är antal år som man läser. 1, 2, 3, 4, 5 och flera år. Traditionellt sett så har vi haft svenska yrkesexamina. Man har varit civilingenjör och läser man 5 år. Och det finns högskoleingenjörsexamina som man läser 3 år. Skillnaden mellan dem är att civilingenjören ska kunna jobba med att utveckla ny teknik. Medan högskoleingenjören då, som inte har läst riktigt lika länge ska kunna jobba och med befintlig teknik som finns. Och de där finns en massa krav på hur de ska vara utformade. Sen i resten av världen så har man inte civilingenjör. Om ni åker till säg England och säger "Hi, I'm a civil engineer." Då betyder det att man är väg- och vattenbyggnadsingenjör. Och det är kanske inte riktigt vad man menar då som svensk med hela. Utan man har, där i resten av världen så jobbar man med utbildningar som består av 3 år, 1 eller 2 år till och sen kan man läsa ytterligare efteråt. Och det som man kallar för bachelornivån utomlands kallas för kandidatnivå i Sverige och sen kan man bygga på det med masterprogram. Och för att få det här att funka med våra svenska system då så plockar man ihop det så att de som läser högskoleingenjörsexamen kan få ut en kandidatexamen också och de som läser civilingenjörsprogrammet kan få ut en kandidatexamen. Och det är jätteviktigt att ha med sig en sån om man sen till exempel vill åka ut 4:e året och plugga utomlands så att de ser att man har en examen så att man får läsa på rätt nivå. Och sen så kan man då läsa inriktningar inom civilingenjörsprogrammen då som sammanfaller med våra masterprogram. Så hänger det ihop. Vill man sen fortsätta så kan man också gå forskarutbildning då, men det kanske ligger lite väl långt fram. En sak som kan vara bra för er att veta det är att när ni ska välja utbildningar, läser ni 2:an eller 3:an? Många läser 2:an. Och resten läser 3:an då. Så ska ni titta väldigt noga på vad som finns i utbildningarna. För att det är inte standardiserat vad de här utbildningarna innehåller. Utan vi på universitet och högskolor sätter själva namnen på utbildningarna och bestämmer vad de ska innehålla. Så att 2 program med samma namn behöver inte innehålla samma sak. Jag roade mig lite att titta på. Det här ska föreställa vad det är för ämnen man läser på ett program på KTH som är kallat program A. Och ett program som heter samma sak på Chalmers. Och ni ser att det ser väldigt olika ut. Och så tittar man, det där som heter B på KTH liknar det som heter A på Chalmers. Och det som heter A på KTH liknar det som heter B på Chalmers. Och vad som döljer sig bakom det här, det är faktiskt, jag tittade på informationsteknik, civilingenjör och datateknik, civilingenjör. På KTH är informationsteknik, civilingenjör som jag ansvarar för en väldigt bred utbildning som kombinerar elektronik, dator, kommunikation och programvaruteknik. Och där har man också goda möjligheter att läsa till ekonomi och ledarskap. För många av studenterna som tar examen härifrån, de handlar väldigt snabbt i att de blir projektledare och får ansvar för budgetar och ansvar för människor. Och typiskt det man kan läsa inom det här då, de här masterprogrammen som inriktningar som bestämmer vad det är inbyggda system, kommunikationssystem, programvaruutveckling, distribuerade system plus ett 10-tal andra program till. Det är ett av de program som är breda på KTH inom det här området. Ni kan i princip läsa alla masterprogram som finns på KTH inom området som ni läser här.
Och på alla andra tekniska universitet och högskolor så heter det här programmet datateknik. Och på KTH så motsvarar datateknik, som finns då inne på Valhalla vägen. Det är ett mer mjukvaruorienterat program och det heter informationsteknik på andra högskolor. Så att när ni ska välja så måste ni sätta er ner och titta vad ni väljer. Så ni hamnar på rätt ställe. Ni ska plugga i 3, 4, 5 år och sen ska ni jobba med de här grejerna i lika många år till. Och då är det en fördel om man hamnar på rätt ställe. IT-programmet här är lite speciellt, för vi har mer än dubbelt så många studenter som vill starta eget företag som något annat program har överhuvudtaget. Och det beror på att vi ligger i den här miljön där många startar egna företag. Över 50% av mina studenter säger att de vill starta eget företag när de börjar här. Mikroelektronik, civilingenjör, det är ett tillämpat modernt fysikprogram. Och jag läste en gång i tiden teknisk fysik. Och jag fick inte tillämpa speciellt mycket av det och göra speciellt mycket labbar. Idag hade jag kanske valt att läsa det här eller informationsteknik. Då. Antagligen informationsteknik, för det är det området jag hamnat inom. Då. Men det här är ett jätteroligt program där ni får kika på elektronik, fotonik, nanoteknik och materialfysik. Där man har väldigt breda tillämpningsområden. Där IT är ett av områdena. Men det här är områden som man har till exempel medicinteknik, miljöteknik, energiteknik och sånt som är viktigt också. Och det är ett program som väldigt många går vidare till forskning från också. Och forskningen då, den bedrivs i huvudsak där borta i elektronlabbet. Har ni varit och gått labbturen? Den går en gång i kvarten, startar nere i receptionen. Då får ni se norra Europas största och modernaste halvledarlabb och en massa kul grejer som man gör där borta. Riktigt häftig forskning som man får se då. Sen har vi högskoleingenjörsprogrammen. Vi har datateknik, högskoleingenjör här i Kista. Det finns alltså tre datateknikprogram på KTH. Ett civilingenjörsprogram, två stycken högskoleingenjörsprogram. Ett här i Kista och ett som ligger söder om Stockholm. Då. Inriktningarna här, det handlar om datornätverk. Hur man utvecklar och underhåller IT-infrastrukturen i företag och stora organisationer. Och programutveckling, hur man utvecklar stora programvarusystem. Man kan, efter att ha ett examen från ett högskoleingenjörsprogram, välja att söka till masterprogrammen också. Då lämpliga program, det är kommunikationssystem, programvaruutveckling. Och det här är ett av de högskoleingenjörsprogram som är mest eftersökt i hela Sverige, som har flest sökande per plats. Då. Vi har elektronik, datorteknik. Fokuserar på inbyggda system, vad man kan göra med de mikroprocessorer. Och där finns det hur mycket tillämpningar som helst ute i samhället. De flesta ser man kanske tyvärr inte. Och där kan man då läsa masterprogram också efteråt. Då. Och just den här faktum är att man kanske använder mellan 100 och 200 inbyggda datorsystem. De sitter precis överallt i alla prylar som jag använder. Det gör att man kanske inte tänker på dem heller. Men det finns en jättemarknad där. Vi har affärssystem för tekniska kandidater som är handlar om de system som företag och organisationer använder för att leda och utveckla sina verksamheter. Och det handlar om att styra upp verksamheten i ett företag. Otroligt viktiga bitar. Det här går att läsa även om man inte har läst mer än matte C på gymnasiet. Då. Och de som har studerat det här programmet blir rätt så eftertraktade. KTH var tvungna att ändra axlarna på sina, när de redovisade vad man hade för lön när man hade gått ut. Och det beror på att många av de här blev egna konsulter. Då tjänar de helt plötsligt väldigt mycket mer än en vanlig anställd. Så att där låg snittlönen på 70 000 i månaden efter att ha gått ut. Det kan man tjäna på andra sätt också. Men det var lite extremt. Det var inte så många som hade tagit examen som man gjorde det här också. Sen finns det ett kandidatprogram i informations- och kommunikationsteknik. Och det överensstämmer ganska mycket med informationsteknik och civilingenjör. Skillnaden är att man läser inte så mycket fysik här. Och det här är alltså ett program som är intressant också för att det finns en rätt stor brist på arbetskraft inom det här området. Då. Och generellt kan man väl säga att de treåriga programmen är lämpliga för den som inte vet med sig på en gång att man vill plugga 5 år. Utan man kanske vill ha möjligheten att kunna gå ut och börja arbeta efter 3 år. Samtidigt har man då möjligheten att läsa vidare. Nackdelen med att läsa de här treåriga programmen det är att man inte nödvändigtvis är garanterad en plats på masterprogrammen. Det är man bara om man läser civilingenjörsprogrammen. Men det går att lösa det också. Man kan söka till högre årskurs på ett civilingenjörsprogram om man kommer på att man vill läsa vidare.
och komma in där. Och då var man helt plötsligt garanterad platsen på Masters-sidan.